Vad får vi se då? Ja, Danssportvägen då. Danssportvägen? Ja, med Sara Leander och Sven-Erik Magnusson, ja. Det är väl en Ja. intressant kombination. Det ska ni få nu. Det var danssport i vägen på lördagsnatten. Över nejden gick låtar av spelet och skratten. Det var tjo, det var hopp, det var hej. Nils Utterman tog den och spelmansfanten. Han satt med sin bergspel vid landsvägskanten. För dudeli-dudeli-dej. Och där var bolla den präktiga tapenflickan. Hon är fager och fin men har inte i fickan. Hon är jäcksam och skojsam och käck. Där var Kersti den trotsiga vandrande vilda. Där var Finnbaka Britta och Kajsa och Tilda och den snudiga Maria i Bäck. Där var Petter i Töpsta och Gusten i backen. Det är pojkar som orkar att kasta på klacken och att vischa en flicka i skyn. Där var Flaxman på torpet och Niklas i svängen. Där var Rytten pistol och Högvalta drängen och Karl Johan i skräddarbyn. Ja, det hade som brinnade blånor i kroppen och som gräshoppor hoppade rejlansoppen och på stenar och klackade small. Ja, och rockskörten flaxade, förkläden slängde och flätorna flög och på kjolarna svängde och musiken det gnällde och knall. In i snåret av björkar och alar och hassel var det viskande snack, det var tissel och tassel bland de skymmande skuggorna där. Och det var ras, det var lek över stockar och stenar. Det var kutter och smek under lummiga grenar. Vill du ha mig så har du mig här. Över bygden låg tindrande stjärn fager natten. Det låg glimtande sken över skvalpande vatten i den lövskogsbekransade sjön. Det kom doft ifrån klöven på blommande vallar och från kådiga kottar på granar och pallar som beskuggade Kullarnes krön. Och en räk stämde in i den lustiga låten och en utskrek ifrån Brynbergsbråten. Det märkte, det hörde det ej. Men nu hördes ekot i Genbergets fria. Ett svar på Nils Uttermans dudeli-dia. Kom det dudeli-dudeli-dej. Kom det dudeli-dudeli-dej. Ska jag